tog... Med tårpilen var det så att det tog mig ett år att förstå vad det var jag skulle skriva. Jag försökte naturligtvis skriva min bok, som vanligt va. Vilket aldrig gick, alltså. Det, för att jag kunde inte skriva sådana ordmassor längre. Det var färdigt med det. Alltså. Det var efter hjärtats ljus så var det inte intressant längre att ge mig den där begicken. Jag gjorde försök i över ett år. Sen att skriva tårtiden tog inte längre tid än vad dagboken, eller inte dagboken, men breven är daterade för egentligen. Så att, men det är klart att den boken fick ett ljummet mottagande, men jag tyckte om honom som figur, den här personen, Lentorna, som sitter där och skryter med sina eviga citat från kända författare. Och då läste jag recensionen om det, och då fick man för sig, recensenten fick för sig att det var mitt skrytande med det här, med de här citaten, att jag skulle vilja framstå som så jävla beläst. Det tyckte jag var underbart, för en av de första, eller de roligaste böcker jag läste, det hette Murphys, alltså Samuel Beckett, första roman som han skrev. Helt hållet tydlig med utgångspunkt på alla stroppiga recensenter och stroppiga kulturvärden, så han använde sig av ett språk som var så oerhört laddat av litteraturvetande. Men det var rätt kul att läsa vissa recensenter, de gick i den här fällan. Det har varit en kamp för mig att tro på det jag skriver, eller tro på det att jag kan skriva. Det kommer ju alltid vara. Jag kommer alltid slås mot någon slags evig fin kultur. Där jag aldrig, dit jag aldrig kommer att nå, tror jag. Professionell författare. Och de som inte begriper det begriper ingenting. Alltså. De tror att han bara klämmer ur sig någonting. Men det är så... Han är en av de mest proffsiga författare jag vet. Jag tycker nog den här tårpilen tillhör det bättre. Jag tycker han liksom lyckas klara hela romanen. Normalt han skriver jävligt bra böcker men aldrig klarar av sista kapitlet. Det tycker jag var lite synd för. Ni är Lindfors? Ja. Oj. Vad är det? Det är Håkan Hagegård. Håkan Hagegård. Det är Kjell Lundblad. Kjell Lundblom är sant. Här är vi doktor ut igen och sen kommer tillbaka. Ja, det håller en höjd där faktiskt. Han måste vara rätt musikintresserad eller? Ja. Har du lyssnat på det? Ja, lite grann. Han är inte i Hagegårdsklass eller? Hur han är inte i Håkan Hagegårdsklass? Jo då. Då skulle vi vilja ha dig i studion och bara göra den biten. Strunta i alla de här sidogrejerna som har varit. Men bara göra skriven. Ja. Nästa måndag i så fall. Och då är det inte på morgonen. Det är inte nu på måndag, nästa måndag. Vad är för datum det? 31. Då är det invigning av en helt ny tv-kanal. Det är du och jag i studion, ingen publik. Grede sitter med och lyssnar. Ja, men det är helt okej. Det gör jag.
Kan du det? Ja, ja. Det vore kanon. Så att jag ska börja spela in plattan första. Kan jag komma till ditt hotell imorgon förmiddag? Eller vill du, ska du åka hem nu? Skriver du imorgon här? Ja, mellan 3 och 4. Är du på hotellet vid 2? Eller säg när jag kan träffa dig bara 10 minuter. Ja, för det är ju mest flygbiljetter och skit vi ska göra upp. Jag tror att det är den enda i Sverige va, som håller på och skriver romaner och gör plattor och turnerar. I alla fall har gjort det så länge. Va. Mm. Annars är det mer så att man håller på med någonting men man skriver en bok. Va. Förr eller senare. Men du har den drivkraften. Du behöver båda de där grejerna för att hålla det vid liv. Ja, så länge jag kan göra det med någorlunda framgång så vill jag göra det. Jag träffade Claes Östergren på gatan och han sa det. Jaha. Och när jag tänker lägga av med det här rockandet va. Och jag tänkte, ja okej, grabben är väl avundsjuk. Men så tänkte jag efter att jag kanske börjar rätt. Det kanske är dags att strejta upp akten på något sätt. Klippa strängarna igen? Ja, kanske. Det kanske är på den avdelningen som det har klippt strängar någon gång. Jag har aldrig släckt ut min skrivmaskin faktiskt. Utan det är väl att jag blev ju astrött på turnerande och jobba i studio och hela den biten. Och brottas med folk va. Vad är du bäst på då? Jag är bäst på att sätta mig och skriva böcker för att det är ändå det som jag är. Det är det jag kan i stort sett. Jag är ju ingen musiker i den bemärkelsen. Jag är ingen som kan ställa mig upp och hålla på och sjunga lite låtar här och där. Jag fixar inte ens det. Det måste du ha fått höra av diverse medmusikanter genom åren. Ja, men det är ju en underbar sporre. För jag kan ju se liksom, det har ju bara fått mig att börja tänka på vad en musiker är. För mig är en musiker som till exempel Janne Bark som kan spela det mesta och som kan göra det när som helst och hur ledigt som helst eller så. Det är hans grej, det är som att simma, det är som att gå för honom. Mm. Hasse Olsson också? Ja, det finns de flesta jag jobbar med i sådana, det är alla. Va? Men jag kan ju inte göra det på ett instrument. Va? Jag har inte den tekniken eller möjligheten. Jag är inte så samman ihopvuxen med ett instrument som de är. Mm. Däremot kan jag skriva hur och när som helst. Jag vill inte vara någon stjärna av något slag. Jag har aldrig sett mig som det. Va? Jag har gjort mina tappra försök och tro att jag är någonting mer än vad jag är. Men jag tack och lov har haft något inre varningssystem som har sagt till mig att jag har bara mått dåligt när jag försökt göra det. Men då borde du inte göra turnéer. Jo, men det har att göra med att jag gärna vill träffa de här människorna som kommer dit. Och att det är roligt att arbeta tillsammans med musiker och ett crew. Och det är en sak som man har svårt att sluta med helt enkelt. Eller svårt att sluta med. Det jag vill göra när jag känner att jag är sugen på att göra det. Du älskar din publik. Ja, det gör jag faktiskt. Alltså, jag har inte så stor kontakt med den i och för sig. Mer än via brev och när jag möter dem ute. Men vad jag förstått så har vi ett förhållande tillsammans som är väldigt värdefullt för mig. Hur lägger du upp en konsert? Ja, men det måste finnas struktur i den. Man får inte trötta ut folk. Det måste finnas en rytm i den, en balans i den. Och så vill jag att den ska vara lång. Va? Jag vill att den ska vara 2,5-3 timmar lång. För att det finns många former av motstånd hos en publik. Det finns ett motstånd. Vissa har motstånd mot det som ska förekomma där på scenen. Bara för de har bara kommit dit för att titta på om det här verkligen var någonting. Va? Det är en form av motstånd. Det andra är att många människor har förväntningar. Och för att uppfylla de här förväntningarna så ett sätt att dra ner sina egna förväntningar och publikens förväntningar, det håller på tillräckligt länge. För då går det över i en annan dimension. Efter 2 timmar börjar folk koppla av. Mm. Och så börjar man koppla av själv.